Över ån. Ja. Gå på stenarna. Gå på stenarna. Prova gå på stenarna. Det går nog. Nej, det är vitsippa. Du, nu ska du stanna här. Här ska du stanna. Här ska jag fiska. Nej, pappa ska börja första kastet. Stanna här och så kommer du med mig ner. Kom. Se bort den. Den är där. Ajabaja. Just nu ska du få se. Okej, är du beredd? Okej. 5-6 kast ju. Och gud vad gullig nästan. Nu! Herregud! Jäklar! Shit! Jäklar! Holy fuck, man! Va? Är den där? Nej. Den där var... Varför tar du inte upp den? Jag måste kämpa med den. Skämta med den. Kämpa. Den stor. Ja. Varför dödar du fiskar? Det är jättedumt. Tycker du? Jag vill inte vara en fisk. Jo, jag vill vara en räkfisk. Varför går du dit? Vi måste plocka upp fisken. Dit skulle jag gå själv. Ramla inte ner med dig nu. Vad gör du? Förlåt. Nej, var stilla där. Varför tar du inte det? Tyst. Pappa, Ja. kom inte upp. Åh. Kom här. Jag kan inte. Tyst. Tyst, tyst med dig. Tyst. Du ramlade i vattnet! Ja, jag vet. Jävlar dig! Nej, men tyst med dig. Tyst nu med dig. Tyst. Akta huvudet. Du. Tyst nu med dig. Du. Jag måste vattna ner. Oj. Tyst. Ja, men du, nu får vi ta det. Jag lever.